Hej hej, Gustav på Coolcard här. Idag ska vi öppna en box OPC 1314. Det är en hobbybox. Den innehåller 32 paket med 8 kort per paket. Ska vi se vad det här kan bli då. OPC är ju alltid en rolig produkt. Stort grundset. Mycket olika spelare för den som tycker om att få, om man ska säga, så stora delar av ett lag som möjligt. Den här säsongen 2013-14 är väl kanske lite extra spännande då vi har en double rookie class som man säger. Eller ja, som kortföretagen väljer att säga. Det blev ju inga rookie-kort producerade för de nya spelarna förra säsongen. Så därför har man chans att få jacka på alla de här gubbarna den här säsongen. Ska vi se, då börjar vi här. Sedin Base, Kalle Gunnarsson. Luongo. Har vi en rookie här. Och här har vi en parallell. En retroparallell. Klassiker för OPC. Kör vi på här. Det är ju rätt mycket pack så jag drar på lite grann. Eller vad man ska säga. Lindbäck. Ser jag det mycket namn. Här har vi en Dwight King. Det var inte. Det var onumrerat. Men glansigt och snyggt. Troy Brewer parallell. Ska vi se, det här är en sticker tror jag. Jag tror att det här är inserten som heter sticker. Så har vi en parallell till. Det är ju rätt mycket paralleller. Det här är ju till stor del sättet för setbyggaren. Det finns några riktiga höjdarträffar också men till stor del så är det bredden på spelare som är grejen. Niklas Kronvall. Och som ni ser så är det som man vill. I och med att det är en rätt stor bredd på spelare i sättet. Så är det såklart så att man har chans att få många utav svenskarna. Som man inte får kort på så ofta annars. Det är två paralleller. Två retrosar. Det är såklart många andra spelare också, så är det något speciellt namn man är på jakt efter som inte finns på så mycket kort så kan det här vara helt rätt väg att gå. Tapes och Lindros. Det är lite legender också uppenbarligen, där har vi en parallell på Erik Lindros. Det var en fjärdedel som synes så blir det ju mycket kort såklart. Det är mycket öppning. Checklist finns med i sättet. Glansig parallell på Colin Wilson. Magnus Pengärvi. Sidney Crosby Base. Och Jakob Silverberg i Ottawa. Roligt. Pavel Bure. Riktig klassisk lirare. Matt Reed, svensk bekanting.
Johan Hedberg i New Jersey, Oliver Ekman Larsson, Anton Strålman, ja, som sagt. Det är mycket spelare. Det är ju verkligen häftigt tycker jag att se kort på de här lirarna som är väldigt bra men som man nästan aldrig ser annars. Här har vi en hundraxare på Jonny Pixanen. Ska vi se, ser vi numreringen där nere. Nummer 2900 är det här. Det var hälften det. Ser på klockan att det blir en lång film även om jag tycker jag är ganska snabb så jag ökar på ännu lite till. Så jag hinner komma igenom det här. Åh, Gretzky. Alltid roligt med Gretzky, tycker jag. Sheldon Surrey parallell. Där fick vi någonting, ja. En Steven Stamkos Stanley Cup Rings. Det är en sån här liten latchokort som det går att ta ut och faktiskt vika ihop en ring av om man vill. Det gör inte vi på Coolcard, men det är ju en lite latcho idé. Jager. Går vi på sista fjärdedelen här. Ja, nu börjar vi närma oss slutet här. Ska vi se, jag tycker väl boxen levererar. Det här är ju breddsättet eller vad man ska säga. Det är ett stort sätt och man känner att man får väldigt mycket olika spelare. Lite roliga inserts, någon numrerad specialare. Och så lite rookies då, här fick vi Neil Jakupov faktiskt. Ett utav toppnamnen får man väl lov att säga. Däremot, man har ju chans på riktigt häftiga grejer, men det är ju inte såna här liksom superträffar i varje box, utan det är till stor del bredden man satsar på kan man säga. Så man får mycket lirare. Det finns en chans till riktigt häftiga grejer, men det är inte varje gång. Så perfekt för dig som vill ha mycket olika spelare. Som tycker det klassiska OPG-kortet är snyggt och roligt. Här har vi det sista packet då. Ja, ska vi se. Blir väl någon sorts sammanfattning här. Det blir ganska enkelt gjort faktiskt. Det roligaste tyckte jag absolut var rookien på Neil Jakupov. Så, rolig box att öppna. Väldigt massa paket. Lycka till med egna knäck. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!